Det här är svårt för alla. Det kan bli bra. Kanske några där jag vet. Det här är klart. Den är lättare, tror jag. Det är väldigt lätt att läsa en sån här. Men några personer tycker att det är svårt. Som att göra så här. Som att göra klara en sida så här. Bra. Nu kommer den här ta längre tid. Man börjar alltid att göra kors. Och sen? Efter det du kan göra så här för att ta ner kanterna. När alla kanter är nere, då är alla... Vi har gjort en sida. Nu kommer den svåra delen. För att ta ner dem här, hit. Jag tycker så. Om du har en prick, då kan du göra vilken sida som helst. Om du har en linje, då måste du göra motsatsen. Om du har en linje, måste du hålla så här. Jaha. Så, när du tar ner det här, upp, ner, sida, ner, sida, upp. Så nu har jag linjen. Nu har jag bara det här. Jag gör korset. Måste man göra så först innan? Ja, innan man ska lösa hela det här uppe. Och lösa den här kanten. Nu måste du kolla rätt kant som är den här. Det här är rätt. Det här är också rätt. Om det är så här som är grå och rosa. Och kolla här. Då är det rätt. Om det är så här, orange, citron och grå. Och här, det står blå och orange. Så då betyder det att det ska vara där. Om du har hittat två, då kan du, ska du ha dem här. Om du har hittat två, men är så här på kant, så här. Så då måste du ta den här kanten för att göra så. Och så den... Ska du göra för två rakt så här. Så du behöver bara göra så här tre gånger. Och sen efter det gå till andra sidan. Så här. Upp den och gör tre gånger också. Eller göra det tills det kommer in. Efter det. När du har det två så här. Då betyder det att den. Så då
Vi ska göra samma som jag gjorde det för. Så jag gjorde det som vi ska göra så. Upp och ner. Man tar alltid den upp och ner. Vad ska man lösa först. Gör så här tills den kommer ner. Även om det här ska förstöra här uppe. Men det kommer ändå bra. För att det kommer ändå fixas. Kolla. Ja. Och ibland får man en tredje hel här. Men om det är så här. Jag såg det här på lite. Det tänkte jag inte göra. Så jag gör så här. Man gör det här så att det är ett hel här uppe. Och det blir så att det blir hel här borta. Så, kolla här. Ser du här? Ja. Jag ska byta det. Jag försöker göra det helt för att göra så här. Gör så här 5 gånger, men inte den här. Man tar aldrig den där först. Om du vill lösa en rubicscube. Och sen när den har gått ner här, då ska du ta den här 5 gånger. Tills liksom när den kommer ner. Som är nu. Så nu har jag gjort en till sida. Då betyder det, om det är så här, då måste man välja en av dem. Men om det finns ett helt, då måste man ta den. Göra så att den blir 10. 2 av dem. Den sista ser ut så här. Så, när det är så här. Då betyder det att du måste göra de här 2 gula för ner. Du måste göra samma sak som du gör förut. Börja inte med den här som du har tagit upp. Man tar alltid den här sidan. Gör så här 5 gånger. Tills den kommer ner. Ibland har man tur att man gör det en gång. Men ja. Det är enkelt att lösa alla de här tre. Det finns 5 olika modeller. Det finns 5 olika rubicskubar som är för beginners. Och det är de här tre som jag har just nu. De andra kommer jag få snart. Ja. Så, det var det.